Kungsbron. Och det väsnas så inåt helvete här. Och jag har just upptäckt ett bygge. För länge sedan jag var här. Det måste ha varit väldigt länge sedan eftersom det har dykt upp ett helt nytt hus. Ett ganska snyggt hus i alla fall. Och nedanför verkar det byggas för fullt också. Här har vi något. Nya Norra Bantorget. Det är tydligen så här det ska se ut. En förbättring, tycker jag. Nu är jag inne på centralen.